Hallå Jenny och varmt välkomna till Västra Frölunda som jag har längtat för att kunna säga de orden. Välkomna till en helt ny serie på den här kanalen. Jag tar över Division 2-laget i Västra Götaland, Västra Frölunda IF. Målet är att ta dem till Allsvenskan och ta ett SM-guld. Nu hoppar vi rätt in i videon och så rullar vi introt som jag har suttit och gjort. Västra Frölunda IF. Laget ifrån en stadsdel i Göteborg med knappt 13 000 invånare. Resan mot SM-guld börjar här. Nu njuter vi tillsammans med Zlatan Ibrahimovic första mål i Allsvenskan mot just Västra Frölunda. Malmös 18-åring Zlatan Ibrahimovic har varit på planen i 2 minuter när han gör 1-1, hans första allsvenska mål. Västra Frölunda då. Klubb från Göteborg. Mest känt för Frölunda Torg och hockeyklubben Frölunda HC, gamla Frölunda Indians. Västra Frölunda, hemmaplan i Rudalens IP, där de även har sina träningar. Mediatips, tror vi kommer femma i tabellen i år. Så det är inte ett dåligt lag i Div 2, men heller inte förstahandstippade. Så här ser serien ut. Detta är lagen vi har mot oss. Jag kan ingenting av de här lagen riktigt, så jag vet inte exakt vilka lag som är tippade att komma etta. Eskilsminne vet jag är bra. De är tippade på att vinna serien. Sen vilka har vi mer? Torslanda, Sjuba. Vi har lite goda lag. Ullared. Trevligt. Vi ska kika igenom truppen tillsammans. Jag har faktiskt försökt att förbereda lite innan för att ja, jag behöver det. Våran absolut bästa spelare är Alexander Angelin. En vänsterback som även kan spela som en offensiv ytterback samt vänstermittfältare. 32 år gammal, klubbens bästa spelare. Våran kapitan tror jag det är. Bra psykiska egenskaper, relativt snabb, hyfsad acceleration, bra uthållighet. Bra tacklingar, sådär passningar, bra markering, bra inlägg ifall vi vill köra som en offensiv ytterback. Sen har vi även Josef Fayad som är på lån ifrån Gais. En ytter som, han är på lån från Gais, vi får använda han lite grann i alla fall. Han har inte spelat så mycket Gais, han är relativt ung. Men bra dribblingar, bra bollmottagning, bra teknik. Finess, beslutsamhet. Annars är det rätt bleka psykiska egenskaper. Man är bara 20 år gammal så det kommer la. Sen ska inte vi ha han så jävla länge så. Så de hinner inte utvecklas jättemycket. Vad har vi mer? Jo, vi har våran anfallare som är Måns Olström. En 25 år gammal spelare som har varit lite här och var i Berga, Oskarshamn, Kalmar och Lindsdals IF. Ingen aning vad det är för klubb. Men just nu är han hos oss. Hyfsad anfallare. Sådär avslut. Vi har faktiskt en som har bättre avslut. Men overall så är han här bättre. Sådär psykiska egenskaper. Hyfsat snabb. Jag är inte så jävla vass på det med statistik. Men han ser ut som en rätt bra anfallare. Han jag pratar om som har bättre i... avsluta inte han här. Vad fan, vem var det? Kommer jag inte ihåg det, varför det? Här. Sumiki. 13 i avslut. En bra inhoppare anfallare som har potential till att bli mycket bättre än vad han är just nu. Så han kan vi faktiskt ha som en backup-anfallare. Andreas Öhman. Bra spelare också. Spelar på högerkanten. Bra högerback. Bra höger ytterback, men bäst är han faktiskt som höger mittfältare. Jag tror jag ska träna han mer som högerback. Eller ska jag göra det? Sådär markeringar, sådär tacklingar. Men har jag någon annan eller ska jag spela som höger mittfältare? Jag har faktiskt gjort en taktik här lite innan. Men vi kan faktiskt gå rätt in, hoppa in och titta på den. Så kan vi ta de spelarna jag har valt i startelvan. Olström har vi gått igenom, Fayad har vi kollat på, Angelin har vi kollat på. Våra målvakt, Eddie Ludvigsson, våran bästa målvakt, inte mycket att göra saker. Han kan bli mycket bättre än vad han är nu. Ser ut som en okej målvakt för denna nivån.
Sen har vi Johansson, Brian Johansson, mittback. Helt okej, okay, bra huvudspel, 1,90 lång. Bra markeringar. Hyfsat mod, aggressivitet, relativt snabb för att vara mittback. Och ganska stor också, så att han kan absolut vara ett bra val på mittbacken. Sen har vi Daniel Karlsson, en annan mittback. Inte lika lång, så antagligen inte lika bra på huvudspelet. Nej, det är han inte. Men han får vi jobba med. Relativt bra straffskytt ser jag nu, 28 år gammal. Ingen player face på han. Inte. Men någon man han tjänar ganska bra. Han tjänade ganska bra, den snubben där. Ska vi se. Ja, sen har vi Andreas Öhman som vi pratar om. I den här taktiken som jag har lagt upp nu så kommer jag spela som en högerback. Eller en offensiv ytterback. Men vi får se om vi har någonting. Vi får prova helt enkelt. Vi får prova oss fram. Jag känner inte det här laget överhuvudtaget. Inte en enda snubbe jag känner igen. Sen har vi Adam Bjerkhede, en mittfältare, inte så jävla vass. Sen har vi han här, Noah Mannenström, som vi kan ha som lite avlast på positionerna. Bergson, en islänning, 28 år ung, 28 år gammal, innermittfältare. Han ser ut som en ruggigt bra spelare för den här nivån. Han kan spela lite överallt nästan. Så han ser jag fram emot att hålla koll på. Hoppas han stannar i klubben länge. Och sen var det Jan Kulowski, en nordmakedonsk 18-åring som har framtiden framför sig, som har tid på sig att utvecklas. Bra högerback. Tydligen kanske han ska spela. Kan kolla om man kan göra sån Öhman som en bollvinnande mittfältare istället och Jankulovski på högerbacken. Så gör vi såklart, för Jankulovski är en bättre högerback än vad han är inne mittfältare. Dåliga tacklingar dock. Kassa passningar också. Vi får se helt enkelt hur vi gör. Vi ska hoppa in i någon träningsmatch här i första avsnittet, så ska vi se hur det går för oss. Men detta är starten. Jag tror jag tittade på alla. Sen har 100 på bänken, Fabian Andersson som var en backupkeeper, 16 år gammal, 16 år ung, men som sagt framtiden framför sig. Här Axel Gunnarsson, jag tror inte vi kollade på honom, men en anfallare som är 23 år ung, kan bli mycket bättre. Så vi har han och Sumiki som backupanfallare om vi vill göra någonting. Lämna kommentarer, jag behöver alla tips jag kan få för att detta ska gå så bra som möjligt. Det kommer bli en ganska rolig krock i och med att jag är en rätt medioker fotbollmanager-spelare. Så kommer det bli kul att se hur det går för mig i de här låga divisionerna. Det kan gå åt helvete, eller så går det bra som det gick med Blåvitt. Men som sagt, lämna tips. Känner ni någon i division 2 som jag ska värva in, så skriv hans namn i kommentarsfältet så ska jag givetvis gå in och kika på honom. Men ja, vad har vi nu på programmet? Vi har en träningsmatch mot andra elvan. Den behöver ni inte kolla på. Men vi kan ju ta oss an Växjö tillsammans. Och se hur det går för oss i vår första match. På saven helt enkelt. Glömde revisa ekonomin. Vi har ingenting i övergångsbudgeten. Och en lönebudget som är i maxtak. Får man väl ändå säga. Så vi har inte plats för några nya spelare än. Men som sagt, jag är öppen för alla förslag jag kan få på ifall jag har några idéer på någonting vi kan värva här framöver. Och jag tänker också säga detta att jag kommer ha några avsnitt i bagaget här nu. Så når den här videon 25 likes så kommer jag släppa avsnitt nummer 2 så fort jag ser det. Jag snor den här idén av inverterad ytterback lite. Så han kör en serie med IK Sleipner för övrigt. Så gå in och kika på den. Han har fått fantastisk support. Men jag vet att vi kan göra bättre. Så in och ge han lite kärlek. Och hälsa från mig ifall det kommer från mig. Så snor jag en idé av honom. Att som sagt, ni kan köpa avsnitt nummer 2 för 25 likes. Men vi ses helt enkelt i matchen emot Växjö.
Så där har ni. Detta är elvan i våran första träningsmatch. Första matchen någonsin för Västra Frölunda. Jag har faktiskt ändrat lite och ska pröva en 4-4-2 uppställning där Öhman får spela på sin bästa position som defensiv ytter. Furublad går ut på vänsterkanten och Fayad får göra plats på bänken istället för Sumiki som kommer in som en anfallare bredvid Olström. Då ska vi se. Jankulovski, Angelin, Johansson, Karlsson, Ludvigsson, Bergson, Bjärkhede är de andra spelarna som ska göra matchen. Och jag har på mig det närmsta jag har i Frölunda merch och det är en hockeymössa givetvis. Men ja, vi ska bara hoppa rätt in i matchen mot Växjö. Se ifall vi får någon första målskytt för oss på saven. Och vi ska se... Sparka igång matchen där. Dra ner oss lite långsammare höjdpunkter. Så vi kan kika på matchen här. Det ser ut som att vi börjar med en höjdpunkt med Fureblad. Sumiki som rullar in 1-0 efter 2 minuter. Sumiki är Västra Frölundas första målskytt på hela serien någonsin. Stort grattis till dig Sumiki. Kul att se. Inte jättesnyggt mål, men ett mål är ett mål. Alla mål räknas. Och den här saven kommer jag köra tills jag vinner Allsvenskan. Tar det 10 säsonger, 15 säsonger. Det spelar ingen roll. Jag ska vinna Allsvenskan med Västra Frölunda. Och når den här videon 25 likes som sagt, så kommer ni kunna köpa nästa avsnitt för 25 likes då givetvis. Så släpper jag den så fort jag ser det. Och vi är just nu på 80 prenumeranter. Helt sjukt. Når vi upp till 100 så kommer jag ha en giveaway. Där jag kommer lotta ut någonting. Jag vet inte riktigt än. Det lutar för att det blir ett Football Manager 23 till en lycklig vinnare. Så gillar ni det ni ser och vill ha chansen till att vinna ett Football Manager 23 så ska ni absolut trycka på prenumerera-knappen. Men nu kommer Fureblad här och bollen går ut i inspark. Men jag är ruskigt exalterad över att komma igång med den här saven, komma igång med serien, bara nöta på och förhoppningsvis ta oss väldigt långt upp i den svenska fotbollshierarkin. I bakgrunden här så gör Bergson mål på straff. 2-0 till Västra Frölunda borta mot Växjö. Det är så himla kul. Bra för psyket, bra för mentaliteten att öppna starkt med vinst. Förhoppningsvis då givetvis. Det är en halvlek kvar. Kan vi göra 2 mål så kan säkert Växjö göra det också. Men just nu ser det väldigt bra ut. De kommer ingenstans. De har haft en höjdpunkt än i matchen. Men... lämna kommentarer. Vad ska jag göra? Vad ska jag värva? Vad ska jag spela för taktik? Ge mig massa goda tips så ska jag absolut ta upp dem i videon ifall det är något jag tycker om. Sumiki med sitt andra mål för matchen. 2 mål har gjort nu Sumiki. Går mot att bli matchhjälte här i träningsmatchen mot Växjö. Roligt att se grabbar. Laget spelar fantastiskt just nu. 14 mål eller 14-15 skott mot 1. Och ifall jag är lite seg idag så är det för att jag har varit och tatuerat mig. Jag har håller på att göra klart min sliv på armen. Men nog om tatueringar. Jag var tvungen att bara sätta mig och köra igång den här saven nu. Jag orkade verkligen inte vänta mer. Och så ska jag spela in avsnitt 2 här direkt. Det gör jag nog imorgon. Men för er blir det ju för er så är det redan klart. Angelin, våran bästa spelare, blir utvisad så här tidigt. Det var inte så bra. Vad gör vi då? Har vi någon mittback på bänken? Anton Delver. Så kör vi på en trebackslinje här i en 3-4-2 blir det väl.
Sen Mamou Diop, inte så jävla bra. Ska vi se om vi har någon rolig. Ja, men Noah Mannerström Äggvik. Ungt löfte. Han kan absolut få göra plats. Istället för Adam Bjerkede. Och sen kan vi sätta in Axel Gunnarsson istället för Olström på topp. Sumiki ska vi få vara kvar. Se om man kan göra en hattrick i sin första match och våran första match för Saven. Så hade det varit ikoniskt. Sumiki med bollen just. Furublad in med bollen till Gunnarsson som gör mål direkt från inhopp. Hur länge var han inne? 2 minuter. Höjdpunkt direkt igen här. Denna gången är det Växjö med bollen. En långboll till Malm som pangar in ett stenhårt skott som lämnar Ludvigsson hjälplös i kassen. Det var inte mycket han kunde göra där, hörrni. Johansson mot Sällhed, absolut. Vi kan göra det bytet. Låta så många som möjligt spela. Bara hålla lite koll på dem, hur de för sig på en fotbollsplan. I och med att jag inte har någon aning överhuvudtaget. Fayad kan få göra 3-4 minuter på plan också. Målvakten med bollen, Ludvigsson. Nu måste jag bara lära känna truppen. Se vad de går för. Gunnarsson med ett mål tänkte jag säga. Gunnarsson med ett anfall. Men han bränner det läget. Men det är inte mycket att klaga på. De spelar ju i division 2. Så man kan inte vänta sig att de sätter allt. Men ja, detta var våran första match. 4-1 mot Växjö i en träningsmatch med lite bakgrundssnack. Så inte fullt fokus på matchen. Men fullt fokus ska jag ha på dessa matcher. Fram tills våran premiär i division 2 som kommer bli nästa avsnitt. Som ni kan köpa för 25 likes. Så smasha den där jävla like-knappen. Lämna en fin kommentar. Ge mig tips, feedback. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra med de här guldgrabbarna? Vad ska vi göra? Kommer det finnas någon som håller formen hela vägen upp till Allsvenskan? Lämna en tips. Vem av dessa grabbar kommer att vara med oss när vi tar när vi är uppe i Allsvenskan? Tar Allsvensk guld, då tror jag det bara kommer vara Regions. För det lär ju ta ett tag för mig att komma upp och ta Allsvensk guld. Men när vi når Allsvenskan, hörni, vem av dessa grabbar kommer spela i Västra Frölunda då? Om det är någon. Det måste ju finnas någon klubblegendar där ute som kommer vara med oss hela vägen in i kaklet. Tror ni 4-4-2 kommer funka? Lämna det i kommentarerna. Når vi 100 prenumeranter så kommer jag bestämmer mig nu. Football Manager 23 till en lycklig vinnare när jag når 100 prenumeranter. Så ja. Prenumerera, gilla, kommentera. Så ja, stort tack för att ni har kollat på första avsnittet av Västra Frölunda. Det här ska bli så jävla roligt. Vi ses i nästa video. Ha det gott så länge. Ta hand om er. Ha det gott.